Lektion 1. Att göra saker annorlunda. Vad är en sak du skulle vilja göra annorlunda den här månaden? Jag vill träna mindfulness dagligen. Det är viktigt för mig. Mindfulness kan hjälpa till att minska stress. Hur planerar du att börja? Jag kommer att tillbringa 10 minuter varje morgon i tystnad. Det låter som ett bra tillvägagångssätt. Det främjar fred. Ja, jag hoppas att det hjälper mig att hålla mig jordad. Att ta tid för sig själv är viktigt i en hektisk värld. Absolut. Små förändringar kan leda till stora förbättringar. Jag beundrar ditt engagemang för personlig utveckling. Lektion 2. Jordning av minirutiner. Vad är en daglig minirutin som motiverar dig? Jag gillar att dricka en kopp te varje morgon. Det centrerar mig. Det kan vara lugnande. Har du en favorittyp? Jag tycker om kamomill. Det hjälper mig att känna mig avslappnad och fokuserad. Det är ett lugnande val. Hur lång tid tar det att dricka det? Jag tar ungefär 15 minuter. Det är min tysta tid. Tysta stunder är värdefulla. De satte en positiv ton för dagen. Ja, det hjälper mig att samla mina tankar. En fredlig start kan leda till en produktiv dag. Lektion 3. Äkta skratt. Vad är det sista som fick dig att skratta på riktigt? Jag tittade på en rolig video av djur som gjorde dumma saker. Djurvideor är alltid underhållande. Vad var det roligaste ögonblicket? En katt försökte fånga en laserprick och sprang in i en vägg. Det låter lustigt. Husdjur kan vara så klumpiga. Ja, deras upptåg får mig alltid att le. Skratt är en underbar stressavlastare. Absolut. Det är viktigt att hitta glädje i små saker. Att dela skratt skapar starka band mellan oss. Lektion 4. Underskattade grönsaker. Vad är en grönsak du önskar att fler gillar? Jag önskar att fler tyckte om brysselkål. De är utsökta. De har ett dåligt rykte. Vad tycker du om dem? När de rostas är de krispiga och smakrika. Det är fantastiskt. Jag håller med. Jag tror att många inte vet hur man lagar dem bra. Exakt. De kan vara ganska mångsidiga i rätter. Ett bra recept kan ändra deras åsikt helt. Absolut. Kanske borde folk ge dem en andra chans. Lite kreativitet i köket kan göra stor skillnad. Lektion 5. Stolta resor. Vad är en plats du känner dig stolt över att berätta för människor att du har varit? Jag är stolt över mitt besök i Japan. Det var en oförglömlig upplevelse. Japan är fascinerande. Vad tyckte du mest om? Kultur och historia förvånade mig. Templen var fantastiska. Jag har hört att maten också är otrolig. Har du provat sushi? Ja, färsk sushi i Tokyo var en fröjd. Jag önskar att jag kunde återvända.
Det finns så många platser att utforska där. Det låter magiskt. Det är det verkligen. Jag tror att alla borde besöka minst en gång. Att dela sådana erfarenheter berikar våra samtal. Lektion 6. Fokusera på jobbet. Vad är en vana som hjälper ditt fokus på jobbet? Jag börjar alltid min dag med en att göra-lista. Det håller mig organiserad. Det är en bra strategi. Hur fungerar det för dig? Att skriva ner saker hjälper mig att visualisera mina uppgifter. Jag känner mig fullbordad. Jag förstår. Det förenklar min arbetsbelastning också. Jag begränsar också min telefonanvändning under arbetstid. Det minskar distraktioner. Det är ett klokt val. Att hålla fokus är en utmaning idag. Ja, men dessa vanor hjälper till att förbättra min produktivitet. Det är viktigt att hitta det som fungerar bäst för dig. Lektion 7. Förbättringar i hemmet. Vad är en liten förbättring du gjort i ditt hem? Jag målade nyligen mitt vardagsrum i mjukt blått. Det känns friskt. Det låter härligt. Varför valde du blått? Blått är lugnande. Det skapar en lugn atmosfär. Jag håller med. Färger kan påverka vårt humör avsevärt. Ja, och det var ett enkelt projekt som gjorde stor inverkan. Ibland kan små förändringar ge nytt liv till ett utrymme. Helt sant. Det känns som ett nytt hem. Lite ansträngning kan resultera i stor tillfredsställelse. Lektion 8. Nya upplevelser. Vad tycker du att fler borde prova minst en gång? Jag tror att alla borde vandra. Det förbinder dig med naturen. Vandring är verkligen uppfriskande. Vad rekommenderar du? Jag föreslår en lokal bergstig. Utsikten är hisnande. Jag tycker om att vara utomhus. Naturen kan vara väldigt inspirerande. Vandring främjar också fysisk hälsa och mental klarhet. Det är sant. Det är ett givande sätt att träna. Alla bör uppleva skönheten i naturen. Naturen erbjuder en känsla av lugn som är svår att hitta någon annanstans. Lektion 9. Favoritmuseer. Vilket museum skulle du gärna vilja återvända till? Jag skulle gärna vilja besöka Louvren igen. Det är magnifikt. Louvren är otroligt. Vad tyckte du mest om det? Jag älskar att se Mona Lisa. Atmosfären var magisk. Det är fascinerande att se sådan berömd konst på nära håll. Ja, varje bit har en unik historia att berätta. Museer tillåter oss att resa genom tiden. Jag önskar att jag kunde utforska fler utställningar. De är alla inspirerande. Det är viktigt att uppskatta konst och historia. Lektion 10. De senaste goda besluten. Vad är ett bra beslut du nyligen fattade? Jag bestämde mig för att börja träna regelbundet. Det har förändrat mitt liv.
Det låter jättebra. Hur känner du om det nu? Jag känner mig friskare och mer energisk. Det är givande. Morskon kan förbättra vårt humör avsevärt. Ja, jag sover också bättre nu. Att göra positiva val kräver engagemang. Exakt. Varje litet steg räknas mot ett bättre liv. Det är inspirerande att se dig engagerad i förändring. Lektion 11. Intressanta luncher. Hur gör du din lunch mer intressant? Jag lägger alltid till olika smaker till mina smörgåsar. Det håller dem spännande. Det är smart. Vilka typer av smaker använder du? Jag älskar att använda unika såser och färska örter. De förbättrar smaken. Det låter läckert. Jag brukar hålla mig till grundläggande smaker. Att prova nya kombinationer kan öppna upp nya möjligheter. Jag borde experimentera mer med mina måltider vid lunchtid. Ja, det ger glädje till din dag. Lite kreativitet kan förvandla en enkel måltid. Lektion 12. Trevliga dansstilar. Vad är en dansstil du tycker om att titta på? Jag älskar att titta på ballett. Det är både graciöst och kraftfullt. Ballett är vackert. Har du en favoritföreställning? Jag gillade Swan Lake. Musiken och rörelsen var förtrollande. Jag har hört att det är en klassiker. Dansar du också? Jag gick ballettklasser som barn. Det lärde mig disciplin. Konstformer som dans kan uttrycka så mycket känslor. Absolut. De berättar historier utan ord. Dans kan verkligen ansluta människor på djupgående sätt. Lektion 13. Att lära sig språk. Vad är ett språk du plockade upp några ord av och älskade? Jag lärde mig några italienska ord. De låter vackra. Italienskan är känd för sin musikalitet. Vilka ord känner du till? Jag kan säga ciao och grazie. De är enkla men ändå viktiga. Det är viktiga fraser. Har du besökt Italien någon gång? Ja, jag besökte Rom. Det var en fantastisk upplevelse. Jag kan föreställa mig. Att lära sig ett språk ger djup till resan. Det berikar också vår förståelse för olika kulturer. Varje språk öppnar en dörr till en ny värld. Lektion 14. Rutiner för sänggåendet. Vad är en sak du alltid gör innan du lägger dig? Jag läser en bok varje kväll. Det hjälper mig att varva ner. Läsning är en underbar vana. Vilka genrer tycker du om? Jag älskar fiktion. Det gör att jag kan fly verkligheten. Det är ett bra sätt att slappna av. Har du någon favoritförfattare? Jag beundrar Jane Austen. Hennes berättelser är tidlösa. En bra bok kan erbjuda tröst före sömnen. Absolut. Det skapar en lugn atmosfär. En konsekvent rutin är nyckeln till en god natts sömn.
Lektion 15. Nostalgiska ljud. Vad är ett ljud som gör dig omedelbart nostalgisk? Ljudet av regn ger tillbaka fina minnen från min barndom. Det är härligt. Regn har en lugnande effekt, eller hur? Ja, det påminner mig om mysiga dagar inomhus med familjen. Jag kan relatera. Vissa ljud kan utlösa starka känslor. Absolut. Nostalgiska ljud kan ta oss tillbaka i tiden. De är kraftfulla påminnelser om lyckliga stunder. Verkligen. Alla har ljud som resonerar med dem. Det är underbart hur ljud kan koppla oss till vårt förflutna. Lektion 16. Organisera bostadsutrymmen. Vad är ett sätt du håller ditt bostadsutrymme organiserat? Jag använder tydliga förvaringsfack för allt. Det hjälper mig att se mina föremål. Det är en smart idé. Hur märker du dem? Jag märker alltid varje papperskorg. Detta gör det lättare att hitta saker. Etiketter är till stor hjälp. Organiserar du ofta? Ja, jag organiserar en gång i månaden. Det håller mitt utrymme snyggt. Det är en bra vana. Ett rent utrymme kan förbättra fokus. Absolut. Det skapar en lugn miljö. Organisering hjälper till att minska stress. Det är värt ansträngningen. Lektion 17. Prova nya filmer. Vad är en typ av film du ofta undviker men provat nyligen? Jag brukar undvika skräckfilmer. Jag såg A Quiet Place förra veckan. Vad fick dig att bestämma dig för att titta på det? Jag hörde många bra recensioner. Jag ville se vad hypen var. Överraskade dig? Ja, det var intensivt men mycket bra gjort. Berättelsen var fantastisk. Skräckfilmer kan ha dolt djup. Skulle du titta mer nu? Ja, kanske. Den här ändrade min åsikt lite. Att prova något nytt kan vara givande. Lektion 18. Att känna sig fullbordad. Vad är en sak som alltid får dig att känna dig fullbordad? Att färdigställa en bok ger mig en känsla av prestation. Det är en fantastisk känsla. Har du någon favoritgenre? Jag tycker om mysterier. Spänningen håller mig engagerad. Mysterier kan vara spännande. Hur många böcker läser du på en månad? Jag försöker läsa minst 2. Det är imponerande. Läsning utvidgar våra sinnen. Varje bok lär mig något nytt. Prestationer kan hittas i många former. Lektion 19. Rekommenderade dagsutflykter. Vad är en dagsutflykt du skulle rekommendera till besökare? Jag rekommenderar att du besöker den närliggande nationalparken. Det är vackert. Det låter underbart. Vilka aktiviteter kan besökarna göra där? Vandring är mycket populärt. Det finns spår för alla färdighetsnivåer. Naturvandringar är uppfriskande. Vad mer kan man njuta av? Många gillar picknick vid sjön. Det är lugnt.
En dag i naturen låter perfekt för avkoppling. Ja, det föryngrar sinnet och kroppen. Naturen erbjuder en underbar flykt från stadslivet. Lektion 20. Tidens tradition. Vilken tradition värnar du om, även i hektiska tider? Jag tar alltid tid för familjemiddagar. De är speciella för mig. Det låter underbart. Varför tycker du att det är viktigt? Familjemiddagar tillåter oss att ansluta. Livet kan vara kaotiskt. Det är sant. Jag tror att det förenar alla. Vad diskuterar ni under dessa middagar? Vi delar historier från vår tid. Alla har något att säga. Det låter roligt. Har du några roliga historier som dyker upp ofta? Ja, vi skrattar ofta om tidigare missöden. Dessa minnen ger glädje. Jag kan relatera. Skratt gör bandet starkare. Lektion 21. En tankeväckande reflektion. Vilken fråga ställer du dig själv varje vecka? Jag frågar ofta, vad lärde jag mig den här veckan? Det hjälper mig att växa. Det är insiktsfullt. Varför väljer du just den frågan? Det håller mig medveten. Varje vecka bjuder på nya upplevelser. Jag förstår. Får du nya lektioner varje vecka? Ja, även små stunder kan lära oss något värdefullt. Vad var din största lektion förra veckan? Jag lärde mig att omfamna misstag. De är en del av processen. Det är en kraftfull lärdom. Misstag kan vägleda våra vägar. Lektion 22. Böckernas komfort. Vad är en guilty pleasure-bok du gillar? Jag älskar att läsa om Pride and Prejudice. Det resonerar alltid med mig. Det är en klassiker. Vad tycker du mest om det? Karaktärerna är så relatabla. Deras kamp känns verklig idag. Intressant. Känner du dig inspirerad av deras resor? Definitivt. Deras tillväxt lär värdefulla lektioner om livet. Vilken lektion sticker ut mest för dig? Vikten av att vara sann mot sig själv. Det är avgörande. Det är en viktig punkt. Vilken är din favoritscen? Lektion 23. En plats för inspiration. Vilken plats inspirerar din kreativitet? Stranden stimulerar mitt sinne. Vågorna skapar en magisk atmosfär. Jag kan se det. Ljudet av vatten är ganska lugnande. Ja, det gör att jag kan tänka klart. Naturen är en mus. Har du en specifik rutin när du besöker? Jag tar ofta med mig en anteckningsbok. Jag skriver ner idéer när de kommer. Det låter produktivt. Vilken typ av idéer skriver du? Jag skriver poesi och berättelser. Landskapet väcker min fantasi. Naturen väcker verkligen kreativitet. Var hittar du dina bästa idéer? Lektion 24. En väns råd. Vilket råd skulle du ge en nära vän?
Jag skulle säga, lita alltid på dina instinkter. De guidar dig ofta bra. Det är klokt. Varför tror du att våra instinkter spelar roll? De ansluter till våra sanna känslor. Att ignorera dem kan leda till problem. Det är mycket sant. Ofta vet våra hjärtan rätt väg. Exakt! Har du någonsin ignorerat dina instinkter? Ja, och jag ångrade det senare. Det lärde mig att lyssna mer. Lärdomar som detta formar oss. Jag tror på att lära av varje erfarenhet. Absolut. Råd är tänkt att delas och värderas. Lektion 25. Det dagliga icke-förhandlingsbara. Vad är en daglig rutin du aldrig hoppar över? Jag börjar alltid min dag med meditation. Det centrerar mina tankar. Det är utmärkt. Hur länge mediterar du? Jag mediterar i 20 minuter. Det ger fred. Jag förstår varför du värdesätter den tiden. Vilka förändringar har du märkt? Jag känner mig lugnare och mer fokuserad hela dagen. Det är imponerande. Måste försöka meditera också. Det kan förändra din syn. Alla kan dra nytta av lugnet. Jag håller med. Upptagna liv behöver stunder av tyst reflektion. Lektion 26. Den uppfriskande doften. Vilken doft stärker dig på morgonen? Doften av färskt kaffe väcker mina sinnen. Det är upplyftande. Många älskar kaffe. Vad tycker du om med det? Jag älskar det, med en antydan av kanel. Det tillför värme. Det låter härligt. Hur är din morgonrutin? Jag dricker mitt kaffe medan jag läser. Det förbereder mig för dagen. Det är en fredlig början. Jag tycker att jag borde anta det. Du skulle njuta av det. En god morgon sätter tonen. Absolut. Doft ansluter till humör på underbara sätt. Lektion 27. Konsten att förlåta. Vad hjälper dig att förlåta snabbt? Jag påminner mig själv om att alla gör misstag. Det ger tydlighet. Det är väldigt klokt. Förståelse hjälper till att upprätthålla fred. Ja, att hålla fast vid nag tynger oss ner. Förlåtelse frigör sinnet. Jag håller med. Vad har hjälpt dig mest att förlåta andra? Öppna samtal hjälper ofta. De rensar missförstånd. Det är ett bra tillvägagångssätt. Kommunikation kan överbrygga luckor. Exakt. Jag tror på att ta itu med frågor snabbt. Det leder verkligen till hälsosammare relationer. Lektion 28. Den perfekta lunchpausen. Hur tycker du om att spendera din lunchpaus? Jag tycker om att gå en promenad i parken. Det fräschar upp mitt sinne. Det låter härligt. Naturen tillåter avkoppling. Ja, det erbjuder en paus från rutinen. Jag andas också frisk luft. Jag kan förstå det. En förändring av landskapet är viktigt.
Absolut. Vad föredrar du att göra under lunchen? Jag gillar att läsa en bok. Den transporterar mig till en annan värld. Det är ett bra sätt att varva ner. Böcker kan vara kraftfulla flykter. Det är de verkligen. Lite tid med en bok är värdefullt. Lektion 29. Lärdomar från främlingar. Vad är något intressant du lärde dig av en främling? Jag lärde mig en lektion om vänlighet under mina resor. En främling hjälpte mig. Det låter spännande. Vad hände? Jag har tappat vägen i en ny stad. En snäll man gav mig vägbeskrivning och delade en historia. Vad sa han som fastnade för dig? Han sa till mig, små handlingar av vänlighet kan förändra världen. Det förvånade mig. Det är en kraftfull tanke. Inspirerade det dig att agera annorlunda? Ja, jag började hjälpa andra mer. Hans ord påminde mig om vilken inverkan vi kan ha. Det är underbart. Vänlighet skapar verkligen kontakter. Lektion 30. En tidsbesparande vana. Vad är en liten vana som sparar tid varje morgon? Jag förbereder alltid min outfit kvällen innan. Det hjälper mig att börja snabbt. Det är en smart idé. Tycker du att det gör skillnad? Absolut. Jag undviker morgonstress. Det ger mig frid. Jag kan se hur det skulle hjälpa. Vad gör du mer för att spara tid? Jag packar även min lunch på kvällen. Det gör mina morgnar mjukare. Det är en bra praxis. Vad brukar du packa? Jag packar hälsosamma snacks och en smörgås. Det håller mig energisk. Låter läckert och praktiskt. Enkla vanor kan göra stor skillnad. Lektion 31. En värdefull besittning. Vad är något du äger som du aldrig skulle kasta bort? Jag har en gammal dagbok från min ungdom. Det rymmer många minnen. Det låter speciellt. Vad gör det så viktigt för dig? Den innehåller mina tankar och drömmar. Att läsa den väcker känslor tillbaka. Jag förstår. Sentimentala föremål har ofta stort värde. Ja, det spårar min tillväxt. Det påminner mig om min resa. Det är verkligen inspirerande. Vad är ditt favoritinlägg? Jag skrev om min första kärlek. Det var en vacker tid. Det måste vara ett omhuldat minne. Tidningar är underbara för reflektion. Lektion 32. En restaurang som du måste besöka. Vad är en restaurang du skulle ta med besökare till utan att tveka? Jag skulle ta dem till The Italian Bistro. Maten är enastående. Det låter härligt. Vad rekommenderar du där? Deras pastarätter är otroliga. Smakerna är autentiska. Jag älskar italiensk mat. Vilken är din favoriträtt? Jag älskar fettuccine alfredo. Det är krämigt och tillfredsställande. Det låter frestande. Hur är det med atmosfären?
Atmosfären är varm och inbjudande. Det känns som familj. Jag uppskattar en restaurang med en mysig atmosfär. Lektion 33. Musikaliska minnen. Vilken låt påminner dig om en viss person? Det här är lätt för mig. My Heart Will Go On påminner mig om min mormor. Åh, det är kraftfullt. Vilka minnen väcker det tillbaka? Det var hennes favoritlåt. Vi brukade sjunga den ofta tillsammans. Låter som ett härligt band. Vad tror du att hon älskade med den låten? Hon älskade tanken på evig kärlek. Det rörde henne djupt. Det är vettigt. Musik kan koppla oss till våra känslor och minnen. Exakt. Jag känner mig närmare henne varje gång jag hör det. Det är ett vackert sätt att vårda hennes minne. Lektion 34. Morgonrutiner. Vad gör du för att göra morgnarna snabbare? Jag förbereder min frukost kvällen innan. Det sparar mycket tid. Det är smart. Vad brukar du förbereda? Jag gör havre över natten. De är friska och redo att äta. Jag älskar den idén. Lägger du till frukt eller pålägg? Ja, jag lägger ofta till bär och nötter. Det gör dem läckra. Jag kan prova det. Känner du dig mer energisk på morgonen? Definitivt. Det börjar min dag på en positiv ton. Jag borde anta några av dina vanor. De låter väldigt fördelaktiga. Lektion 35. Motiverande fraser. Vilken fras motiverar dig att fortsätta? Även detta kommer att passera inspirerar mig mest. Detta är en kraftfull påminnelse. Varför resonerar det med dig? Det hjälper mig i tuffa tider. Jag vet att utmaningar är tillfälliga. Jag förstår. Ibland behöver vi påminna oss själva om det. Ja, det sätter saker i perspektiv. Jag finner styrka i den tanken. Det är viktigt att ha sådana fraser. De kan vägleda oss genom svårigheter. Absolut. Det påminner mig om att vara hoppfull och tålmodig. Hopp är viktigt. Tack för att du delar den underbara frasen.